Välkomna till Sankta Klara kyrka och till helgmålssamtal lördagen före domsöndagen. Vi som är här, det är Charbel, det är Marie, det är Margareta och det är Mattias och jag själv heter Einar. Vi läser tillsammans morgondagens evangelietext som är andra årgångens evangelium. Och det är hämtat från Johannes evangeliets femte kapitel, verserna 22-30. Jesus sade, Fadern dömer ingen, utan har helt överlåtit domen åt sonen, för att alla ska ära sonen, liksom det ärar fadern. Den som inte ärar sonen, ärar inte heller fadern som har sänt honom. Sannerligen, jag säger er, den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv. Han faller inte under domen utan har övergått från döden till livet. Sannerligen, jag säger er, den stund kommer, ja den är redan här, då de döda ska höra Guds sons röst och de som hör den ska få liv. Till liksom fadern äger liv, så har han också låtit sonen äga liv. Och han har gett honom makt att hålla dom, eftersom han är människosonen. Var inte förvånad över detta. Den stund kommer då alla som ligger i sina gravar ska höra hans röst och gå ut ur dem. De som har gjort det goda ska uppstå till livet, och de som har gjort det onda ska uppstå till domen. Av mig själv kan jag inte göra något. Som jag hör, så dömer jag, och min dom är rättvis, ty jag följer inte min egen vilja, utan hans vilja som har sänt mig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ja, vad ska vi säga om den här rika texten? Den innehåller ganska mycket. Framför allt både om det här med dom och själva domen, men också mycket om Jesu roll i domen. Vi tänker inte alltid på det, tror jag. Eller vad säger ni? Nej. Jag har nog liksom landat i att det är Jesus som har domen, men att han inte dömer ändå. Eller att han har liksom rätt att göra det, men att han frikänner oss i domen. Så att det kan ju vara hur man är uppväxt, men jag har nog på något vis landat i det, tror jag. Vad säger ni andra i det här skenbart motsägelsefulla? Ja, men samtidigt ser man ju också rätt att det, precis som fadern, som man säger Jesus har liv, så är det på samma sätt att sonen har liv att ge. För Gud, visste man, har ju livet, men här kommer sonen, och den som tror på honom får del av detta liv. Och då förstår man också den här kopplingen att Gud och att domen, att han kan ge också detta till Jesus, att också vara den som är domaren, tänker jag. Och att hans dom är rättvis också, att vi får lita på detta. Att vi, ja. Det tycker jag också, om återigen lita på Guds goda vilja, som vi har talat om i andra sådana här samtal. Och han känner sina egna, vilka han har redan betalat skulden för. Och då, därför han kan frikänna ju, även om han kan döma ju. Mm. För de andra som han till han känner, då, jag känner inte er, säger han. Men jag ska berätta lite just den här texten och temat Kristi återkomst. Jag har under många år, jag har en bild i huvudet hur den dagen jag möter Jesus, hur det ska bli. Hur jag tror att när han uppväcker mig, så jag kommer, tror jag, av all min kraft springa fram till honom. Mm. Bara bygga ner, kissa hans fötter. Och då tror jag att det är i den stunden han kommer att resa upp mig i sina armar och ge mig en evighetskram där. Och jag ska luta bara mitt huvud mot hans axel och vila där. Och jag säger tack, och han kommer att säga välkommen hem, min son. Mm. Det är den bilden jag har om den här texten. Wow. Otroligt. Ja. Att Jesus ska komma tillbaka och vi ska få se hans ansikte. Den tanken fascinerar mig väldigt mycket. Ja. Det ska bli spännande. Ja. Ja, tanke på tema Kristi återkomst, det kan ju bli att man både tänker hem att det är
jag tänker dom då, att man är rädsla, men jag tänker också den här glädjen att få se sin frälsare, precis det du uttrycker just nu, att man får uppleva här är han som, och så som Jesus säger att den som tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv. Han faller inte under domen, utan nej, det är inte vad jag har gjort i mig själv, utan min tro på honom som har gjort något för mig. Mm. Och få ta emot med glädje. Liksom, nu är han här. Ja. Du berättar så fint, jag kan väl också avsöja lite grann att mitt förhållande till den så kallade yttersta dagen och Jesu återkomst, jag är så gripen av en längtan. Mm-hmm. Alltså man talar om att han ska komma igen eller vi ska komma dit. Mm. Då får jag nästan en tupp i halsen varje gång. Mm-hmm. Längtan är nedlagd i oss, står det någonstans. Ja, så är det. Det har jag känt av. Ja. Ja. Jag tänker på Sagan om ringen faktiskt. Du vet när konungens återkomst. Mm. Ja, just det. Alltså jag vet ju inte, men jag bara tänker att då tänker jag nog på Jesus. Alltså att det är han som kommer där i slutet och räddar upp hela situationen. Så är det ju i den filmen i alla fall. Mm. I boken också. Ja, i boken. Absolut. Mm. Men att, och sen så har jag tänkt på hur det står att det är han som äger livet. Jag tror att det stod där i slutet. Och att just i den här perioden så är det väl många som har tänkt nyligen på sina liksom döda och att man kanske funderar extra mycket på döden. Och jag tycker att det är så radikalt då med att man, alltså, vi får tro på en herre som har makt över liv och död. Och att det sticker ut. Annars är döden så definitiv. Så det tar jag med mig också från texten. Mm. Ja. Fint. Och vi vet inte vilken dag han kommer igen. Nej. Jag tänker också ofta på den här dagen. Men jag tänker, nu kommer jag ändå tillbringa hela evigheten med Jesus där. Tänk dig, man vill inte gå miste om. Mm. Så jag sa till vår Herre, eftersom du har bestämt 120 år för människan, då vill jag ha 120 år här på jordeklotet. Mm-hmm. Inte en dag mindre. För jag har ändå hela evigheten med dig. Ja, just det. Och därmed vårt program är slut för denna gång. Och så ska vi höra dagens bön. Låt oss be. Evige Gud som inte vill att någon människa går förlorad. Vägled våra hjärtan och tankar med din ande. Så att vi lever efter din vilja. Med din rättvisa dom för ögonen och sedan få vara hos dig för evigt. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. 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 Och så är du välkommen hit till Klara kyrka imorgon 11:00 för att fira högmässa här med oss.